Detsamma. Ja, vi kan ju höras. Detsamma, det är ju bra. För då tycker han precis som jag att vi hade en riktigt mysig dejt, eller hur? Amanda, det är bra. Detsamma. Och jag ser... Tack för igår. Hade väldigt trevligt. Lyst att ses i veckan. Så då svarar han ju på lite av det jag skrev. Men vad menas med vi kan ju höras? Ja, men vi hörs ju nu. Eftersom jag skrev så hörs vi ju. Så vem är det som ska höras? Hon eller jag? Ja, hon kunde bara skriva ett frågetecken så det blir en fråga. Men nu blir det bara punkt, punkt, punkt. Vilket betyder vad? Kan som att okej, okay, jag ställer väl upp då. För vi ska ju höras, eller hur? Jag är ledig på tisdag kväll, svarade jag med en flirt-smiley. Inte en vanlig smiley, utan en flirt-smiley. Alltså en invit. Och en förhoppning om att vi ska hitta på något på tisdag. Men hur fan kan det ta 3 timmar och 27 minuter att svara på det, va? 3 timmar och 27 minuter!